Vi alla har varit där. Det är nytt år, nya möjligheter eller kanske ny vecka, nya mål. Kanske har du beslutat dig för att börja träna, sticka ut och springa, gå upp lite tidigare, börja läsa en bok, gymma eller spela innebandy. Men till slut så kommer du till en punkt där du inte längre klarar av det. Du slutar helt och hållet med det du håller på med och börjar om på ruta 1. Nej, fuck det här! Jag har också varit där. För 1,5 år sedan så började jag satsa helhjärtat på gymmet. Jag hade hållit på med innebandy sedan jag var liten, men nu var det dags för en ny start och satsa helt och hållet på gymmet. I början var det svårt, jag hade svårt att komma igång, jag hade svårt att ta mig till träningen. Det var inte alltid det lättaste. Men nu står jag här 1,5 år senare och har nästintill tränat varje dag, varje vecka i 1,5 år. Just nu så tränar jag 6 dagar i veckan och jag har även hjälpt 3 kompisar att komma igång med sin träning. Så just nu tänker jag hjälpa dig och förklara för dig hur du gör för att komma igång med din träning. Nu kör vi! Okej, precis som Arnold Schwarzenegger säger så måste du hitta ditt varför. Why do you want to work out? What is your goal? The most important thing is that you have a vision, that you have a goal. Because without that vision and without that goal, again, you're drifting around and you're never going to end up anywhere. People don't become successful just by accident. Exakt så där är det. Så det spelar inte så stor roll vad du har för varför. Bara det är något som är personligt för dig och som fungerar för dig. Det kan vara någonting som att träna för att du vill se snyggare ut och få mer brudar. Det kan vara någonting som att du vill bli starkare. Eller att du vill må allmänt bättre helt enkelt. You have to have a goal. Now it doesn't have to be that specific goal, but it has to have some goal. This is why I always recommend to people, sit down, take your time and start thinking about why do you want to work out? What is your goal? And that can be as crazy as it is. It could be, I want to impress girls. If that's your goal, so be it, but it motivates you. Går över till steg 2. Så nu när du hittat ditt varför så kommer din motivation vara mycket lättare och mycket bättre till att gå till gymmet, sticka ut och springa eller vad det än må vara. Men det kommer inte alltid hålla i längden. Det kommer vara vissa dagar där du tycker det är tungt. Och då gäller det att ha någonting som heter grit. Grit is passion and perseverance for very long-term goals. Grit is having stamina. Grit is sticking with your future. Day in, day out, not just for the week, not just for the month, but for years. And working really hard to make that future a reality. Grit is living life like it's a marathon, not a sprint. Så nu när du vet att ditt mål det ska vara ett långsiktigt mål, så gäller det att ha realistiska mål. Du ska ha ett mål som du känner att du klarar av. I början så började jag träna 2 gånger i veckan. Jag gick till gymmet 2 gånger i veckan och det kände jag att det var ett realistiskt mål och det var något som jag klarade av. Sedan så steppade jag upp det och började med 3 gånger i veckan, 4 och så vidare. Precis som den här snubben säger om målsättning. Så här ska ni göra. Scale of 1 to 10, how confident are you that you can actually go to the gym 3 times a week? Like, think about your schedule, think about what you have going on, look at the next week. And if the client answers anything less than a 7 or less, like 1 not confident, 10 very confident, it's a 7 or less, we shrink it. How about 2 days a week? 7. How about 1 day a week? Oh, I could do that. It's like fucking easy. Anyone can go to the gym 1 day a week. And that's the habit that we start with. Men om vi säger att du börjar med 1 gång i veckan, så är det såklart bättre än 0. Och på 1 år så har du hela 52 träningspass. Så nu över till tips 3. Så nu när du har ditt varför och hur många gånger i veckan du ska träna, så gäller det att du berättar för en nära vän eller en familjemedlem att det här är någonting som du kommer göra. Okej, Kajsa, nu är det så att jag ska börja träna, så jag vill bara att du ska veta det liksom. För du är nu en familjemedlem, så tänker jag att jag berättar det för dig. Men Filip, hur går det med träningen egentligen? Filip, hur går det med träningen? Ja du, tackar som frågar. Träningen, det går bra. Jo då. Att du har bestämt dig för detta. För då kommer de kunna pusha dig lite extra
och frågar dig, hur går det med träningen Filip? Och så säger du, jo men det går bra, tackar som frågar. Så det är också ett lätt men jättebra tips. Så när du har allt det här, vissa dagar så kanske det blir svårt att komma igång med träningen och det kanske inte alltid är så roligt. Då rekommenderar du att träna med en vän. Det var något som jag gjorde i början och det fungerade jättebra. Ni kan pusha varandra till att ta er till träningen, men även när ni väl är på träningen så pushar ni varandra och ni har roligt tillsammans. Då kopplar du träningen till en rolig känsla istället för en dålig känsla, vilket fungerar riktigt bra. Okej, så om inget av de här tipsen fungerar och du känner Filip, det här var de sämsta tipsen jag hört, ingenting av detta kommer att fungera, då har jag en nödlösning för dig. Ka-ching! Okej, så här gör du. Du går till gymmet, beslutar dig för att köpa ett gymkort, men du ska inte köpa vilket gymkort som helst, utan du köper det dyraste gymkortet. På detta vis så kommer du såklart tänka så här: fan, det här var inte bra, nu köpte jag ett jättedyrt gymkort, nu måste jag dra och gymma. Men varning, varning, det här tipset är ett väldigt risky tips och det är egentligen ingenting som jag rekommenderar, men det är verkligen en nödlösning om du känner att ingenting av det här fungerar. Då får du testa det tipset helt enkelt. Okej, hoppas du kommer komma igång med din träning och använda dig utav dessa tipsen. Varje vecka ser jag till att hjälpa dig att bli en liten bättre version av dig själv och åstadkomma de målen som du vill åstadkomma. Så om du inte redan subscriber, så se till att göra det och glöm inte att sätta på notifikationer så du inte missar nästa tips. Och med det säger jag, syns nästa vecka. Peace out.